Man kan säga att sjukhusskolan vårdar det friska. När man är på sjukhusskolan så är man elev och inte längre patient. Jag heter Isabelle Persson och är 14 år. Jag blev sjuk den 19 december 2011 med diagnosen leukemi. Sjukhusskola är ett komplement till den ordinarie skolan när ett barn har drabbats av sjukdom som gör att man inte kan gå i sin vanliga skola. Då säger skollagen att alla barn har rätt till undervisning och att det ska finnas möjlighet till undervisning på sjukhus för de barn som behöver det. Min behandling varade ungefär 2,5 år och halva den tiden så var jag här på sjukhusskolan. I början ville jag inte alls gå till skolan. Jag ville bara ligga i sängen för jag hade ont i kroppen och orkade ingenting. Hade ingen lust alls. Men man måste ju fortfarande hålla i kapp så man inte tappar allt för mycket. Och gå in i vanliga rutiner igen. Väldigt blandade känslor när vi gick in i det rummet. Det har varit bra stunder och varit dåliga stunder där. Så. Det finns ett 60-tal enheter i Sverige som vi kallar för sjukhusskola. Och eleverna skrivs aldrig ut ur sin ordinarie verksamhet. Utan huvudansvaret för eleven ligger alltid hos hemskolans rektor. Min riktiga skola, om man säger så, de skickar ju uppgifter därifrån hit. Och så. Ja, men man arbetar med det här istället. Beroende på hur eleven mår och vilka barn som finns inne så ser det väldigt olika ut i sjukhusskolan. Det kan vara två barn i ungefär samma ålder. Det kan vara två barn där en är 7 och en är 14. Det kan vara en grupp på 5 elever med lite olika åldrar. Det kan också vara så att en elev väljer att sitta alldeles ensam. För den just då mår bäst utav det. Om inte barnet orkar komma till oss så går vi ut på salen och kan jobba vid sängkanten. Så det finns egentligen ingen vanlig dag. Jag heter Elias och jag är 9 år och jag kommer från Umeå. Jag fick leukemi när jag var 8 år. Där Henke, när jag var sjuk så var han som min vikarie på min förra skola. Ibland var han här och ibland satt han på min bänk på min förra skola. Jag brukar tänka att skolan är nog aldrig så viktig som just när ett barn eller ungdom har blivit sjuk. Det står för det normala, det står för hoppet, det står för framtidstro. Så därför är det jätteviktigt att skolan kliver fram och visar att vi räknar med dig. Sjukhusskolan finns ju till för alla sjuka barn på sjukhuset. Mitt jobb går ut på att stötta barn och familjer i den här svåra situationen när de har blivit sjuka och förmedla information. Och det handlar om att kunna erbjuda skolbesök för de barn som har drabbats av cancer. Och då har jag oftast också med mig en av sjukhuslärarna på det skolbesöket. Från hemskolans sida är det oerhört viktigt att hålla kontakt med familjen och sjukhusskolan. Att ta ansvar för att det är vi som skola som tar kontakterna, som håller kontakterna. Vi försöker förmedla vikten av att hemskolan stramar åt, gör kurserna mindre, tar med det material som är viktigast för eleven. Det finns ju olika sätt att hålla kontakt med hemskolan. För en del funkar ju mejl väldigt bra. Många använder sig både av mejl och sms och en del barn kan vara med på skolans lektioner via Skype till exempel. Jag tror att det viktiga är att man hittar olika sätt och olika metoder kan passa bra vid olika tillfällen. Men att man öppnar möjligheterna för att hitta olika lösningar beroende på vad som passar barnet bäst.